Hur länge tror vi att jag håller den här gången då? Vi vill prata med dig. Vad fan håller ni på med? Har ni så här snackat ihop er nu eller? Nadia, sluta. Jag är inte bra för dig. Berätta för Molly, annars kommer jag göra det, okej? Okay? Du har inte sagt något till Molly, va? Jag ska fan aldrig dricka igen. Jag brukar låta så. Hallå, är det någon kvar? Fan vad vi kaosar. Ja, tack. Den nya säsongen av Strula har premiär nu på onsdag här i SVT Barn.